Hej Linnea. Vad fan garvar du för? Tre saker som du ska fokusera på extra nu under sommarträningen. Okej, okay. Bål, snabba fötter och spänst. Hej Maja, tre saker du ska fokusera på extra på sommarträningen. Bål, snabba fötter och greppstyrka. Hej Linnea, har du tre saker du skulle vilja bli starkare på sommarträningen? Ja. Okej, okay, vilka? Andra saken är att jag vill bli bättre på tempoväxlingar. Jag vill även bli starkare i benen. Hej Lisa, har du nämnt tre saker som du vill bli bättre på under sommarträningen? Jag vill bli bättre på att jag vill bli starkare i bålen, snabba fötter och viket. Okej, okay, tack. Hej Elvira, har du tre saker du vill bli starkare på under sommarträningen? Jag vill bli starkare på spänst, bålen och snabba fötter. Okay, tack. Hej Bonnie, nämn tre saker du vill bli starkare på under sommarträningen. Spänst, armar och greppstyrka. Spänst, armar och greppstyrka. Tack. Hej Tia, nämn tre saker du vill bli starkare på under sommarträningen. Armar, ben och spänst. Okej, tack. Hej Emma, nämn tre saker du vill bli starkare på under sommarträningen. Smidighet, bål och ben. Smidighet, bål och ben. Tack så mycket. Hej Hanna, nämn tre saker du vill bli starkare på under sommarträningen. Jag vill bättre på spänst, ben och greppstyrka. Spänst, ben och greppstyrka. Ja. Tack så mycket. Hej Abigail, nämn tre saker du vill bli starkare på i sommarträningen. Greppstyrka, spänst och armar. Greppstyrka, spänst och armar. Ja. Bra, tack. Hej Greta, nämn tre saker du blir starkare på under sommarträningen. Jag vill bli bättre på armar, styrka och snabbt. Och för styrka? För greppstyrka. Ja, exakt. Armar, greppstyrka och tredje? Snabbt. Tack så. Hej Johanna, nämn tre saker du blir starkare på under sommarträningen. Smidighet, mage och greppstyrka. Tack så mycket. Hej Beatrice, nämn tre saker du blir starkare på under sommarträningen. Jag vill bli starkare med snabba fötter och greppstyrka och spänst. Snabba fötter, greppstyrka och spänst. Ja. Tack så. Hej Lisa, nämn tre saker du blir starkare på under sommarträningen. Smidighet, bål och spänst. Smidighet, bål och spänst. Ja. Tack så mycket. Hej Olivia, nämn tre saker du blir starkare på under sommarträningen. Jag vill bli mer explosiv, ha bättre reaktionsförmåga och snabba fötter. Mycket bra, tack. Hej Dunja, nämn tre saker som du vill bli starkare på under sommarträningen. Fotarbete och sen mage och armar. Bättre fotarbete, mage och armar. Ja. Tack så mycket. Hej Charlie, nämn tre saker du blir starkare på under sommarträningen. Jag vill bli starkare på armstyrka, spänsel och bålen. Vad sa du första? Armstyrka. Armstyrka, andra? Spänsel och bål. Armstyrka, spänsel och bål. Ja. Tack så mycket. Hej Daniela, nämn tre saker du blir starkare på under sommarträningen. Under sommarträningen vill jag bli starkare på greppstyrka, bål och snabba fötter. Greppstyrka, bål och snabba fötter. Tack så mycket. Hej Hedda, nämn tre saker du blir starkare på under sommarträningen. Spänst, greppstyrka och armar. Spänst, greppstyrka och armar. Ja. Tack så mycket. Tack. Hej Lovisa, nämn tre saker du vill bli starkare på under sommarträningen. Spänst, greppstyrka och sikte. Spänst, greppstyrka. Och sikte. Vad var det sista? Sikte. Sikte. Spänst, greppstyrka och sikte. Ja. Tack så mycket. Bra. Hej Julia, nämn tre saker du blir starkare på under sommarträningen. Jag vill bli starkare på spänst, greppstyrka och benstyrka. Spänst, greppstyrka och benstyrka. Ja. Tack så bra. Hej Selim. Hej, hej. Nämn tre saker du vill bli starkare på under sommarträningen. Bål, ben och kondition. Bål, ben och kondition. Tack så mycket.